Välj vilken bok du vill lyssna på och tryck på boken för att börja lyssna. Kapitel 1 Liv i utveckling En planet full av liv Uppläsningen börjar direkt och för att starta pausa uppspelningen trycker du på starta, pausa. Uppspelningen startar alltid där du senast slutade. Om du har valt en ljudbok kommer endast bokens sidnummer och rubriker att visas. Har du valt en fulltextbok visas även text och bilder. För att hoppa mellan olika sidor, avsnitt eller meningar använder du spolfunktionen. Du kan välja hur du vill spola genom att trycka på stycke, mening och scrolla mellan alternativen. För att komma tillbaka till uppspelningen klickar du utanför rutan i spelaren. Väljer du sida hoppar uppläsningen till nästa sida. Väljer du nivå hoppar uppläsningen mellan rubriker Kapitel 2 Kapitel 3 Kapitel 4 Här kan du välja om du vill hoppa enbart mellan huvudrubriker eller om du vill inkludera underrubriker. För att hoppa mellan enskilda meningar väljer du stycke, mening. Du kan också navigera med hjälp av menyn uppe till höger. Under nivå listas rubriker och dess nivå medan sida enbart visar sidnummer. Klickar du på sidan 10 startar uppläsningen överst på sidan 10. Sidan 10. Livets uppkomst, kopierande molekyler